Aumentar o nosso dobro, Det är nästan för mycket små ikoner och grejer. Och man ser ju inte motståndarna för fan. Hörru du, det var rökigt här inne. Nu är det väldigt mörkt också. Det här är en sån jävla kötta bana. Jag förstår inte varför de skulle släppa Metro till fyran också när vi redan hade den här banan. Shit, folk. Det är det. Ja, van jag. Det är fullt med folk runt C. Satan, alltså det är ljuger nog. Det är 40 pers där. Nej, det kan det ju inte vara, men 16 i alla fall. Åh, det är ju rena hellhålet där nere. Nej, det här... Det är bara att titta fram så dör man ju liksom. Kanske de är ut själva nu. Men har man druckit lite så är det nog roligare. Och bakifrån. Framifrån, ja, sidan, uppifrån. Det gäller ju typ att spåna så långt bort från C som möjligt. Om man vill ha en chans att leva längre. Här ska vi gå på Picards. Köra Conquest istället. Ja, eller åtminstone en mindre Domination. Joks. Jag kommer med superbra jämte. Jag har folk där ute, Marco. Ja, du kommer inte ut här från där du är nu då. Ja, det är seriekryllar av dem på igen. Sexton är på B2. Nej, inte B2. Ja, vad fan. Av alla jävlar som var där inne så fick jag en. Helt otroligt. Ja. Då går man in den lilla vägen, ser bakvägen, så står det tre pers precis bakom väggen. Så att man... Wow, regnhav, regnhav. Har man tur i den här KD1-server liksom. Döda död, döda död. Nu är bomben på utsidan och springer.
Det här kanske är en bra server för att få lite shotgun kills på mig, jag tänker efter. Nej, det funkar inte det heller. Ja, men det känns som att man hamnar ju alltid liksom ungefär med ett lakans tjocklek mellan fienderna liksom. Det är ändå snart slut, så då. Nej, så man kan ju inte göra någonting. Yay! Man har ju inte en suck. Nej, det här var